vi redo. För att släppa pucken här i Hägglunds arena. Sista grundseriomgången. Modo i röda tröjor mot Karlskoga. Nu ska det från sig pucken i tid också. Olsson grejer det. Utvisning. Södergran i mål! Johan Södergran ger mål för andra matchen i rad. Och Modo har 1-0. Och Modo upp i serieledning igen. Alltså, Södergran har hittat målform i grevens tid, får man väl säga. Inte av för Hacke, vi ser man trasslar till där ute i sargen. Sebastian Olsson håller kvar pucken och sen är det 3 som Skoga spelar helt på fel sida. Här kommer Modo igen, Woods till Ågård och då är det 2-0! Mikael Ågård ökar på! Titta, man börjar bakom egen kasse, spelar sig upp igenom platsväxling där tillsammans med Woods. Får tillbaka pucken in i slottet och mer eller mindre. Näsén till Bernhardt. Styrning. Trian stod där, Pettersson. Oj, farlig dragning utav Westlund. Woods skaffar sig det här läget. Passar, Bernhardt fyller på och då är det 3-0! Det är 3-0, David Bernhardt. Ja, det tror jag Helmersson får ta en timeout här och väcka laget, för det är ju hur sömnigt som helst. Man vinner inte en kamp, man... Vi ser Westlund här, åker in, försöker någon dragning där. Woods vinner pucken ganska enkelt och då stöter ut och... Niederbach återerövrar. Niederbach passar och då är det 4-0! Det är 4-0, Nick Halloran! Det är inte ett lag vi känner igen från tidigare i år. Återigen väldigt passivt där ute. Du kan gå in ganska enkelt, spela över och ja, kassen är helt... Albin Eriksson. Julius Persson till Vilma Borvik i mål! Gustav Vilma Borvik reducerar för Karlskoga 4-1. Det är Modo som slarvar. Ser man har kontroll på pucken. Borvik kommer i stort sett från båset, tror jag. Åkande där, får passningen perfekt mitt i slottet och den här rinken också. Och så läge för Ågård och då är det 5-1! Ja, det händer saker här också. Snabb kontring leder fram till att den här målsprutan. Snacka om beslutsamt avslut. Han tvekar inte, det andra på precis allt han har. Modo ber om ursäkt för, de har gjort vad de har skullat och verkligen haft spelglädje. Och kul här ikväll, spelat en rolig effektiv hockey också. Väldigt bra bakåt också, däremot har ju...